Ja, men hur läget som med Sampe och välkomna ska ni vara till en ny liten Counter-Strike Global Offensive vidare idag. Så ja, jag har faktiskt tänkt att kolla igenom den nya Nuke-mappen. Så ja, det har faktiskt kommit en ny operation till CSGO. För er som inte vet helt enkelt. Och det betyder att det har kommit en ny case, det har kommit en ny kniv, liksom nya skins, lite nya maps och de har remakat några banor vad jag vet. I alla fall en bana som heter Nuke, det är den här banan då. Och ja, jag tror ni känner den här banan om ni har kört den tidigare. Men ja, det var faktiskt på tiden att de remakade den, tycker jag. För den har varit typ, den har sett likadan ut väldigt länge. Och många liksom vill att man ska gjort om den. Och nu har de faktiskt egentligen gjort det. Så i den här videon har jag faktiskt bara tänkt att liksom gå igenom nya banan. Jag har inte gått igenom den någonting, jag vet inte hur den ser ut. Så jag hade tänkt att liksom gå igenom den nu, bara kolla igenom hur den ser ut. Jag hade inte tänkt göra något annat, men det är det helt enkelt. Så där är då T-spawn, och jag hoppas att de har gjort den lite mer T-sidan, för den var väldigt, väldigt C-sida förut. Så vi kan börja med, okej, här har de stege, vilket är nice. Det hade de inte förut, tror jag. Nej, det hade de inte. Nej, det hoppade de på en låda där, ja just det. Okej, sen kan man, okej, nu har de gjort det, kan man hoppa över? Ja, nu är det skitet att hoppa över. Okej, fan nice. Nu kan man alltså gå. Okej, alltså det verkar ju vara riktigt T-sida nu. Vi ser att man kan ju typ, om man lyckas typ smoka av här och shit och bara lägga flash, så ska man bara springa över skitsnabbt. Så ska man redan här. Och för er som undrar fallet spelar 16:9, det gör jag. Jag gör inte det i vanliga fall, då kör jag 4:3, men det är bara för att nu när jag spelar en video så att det ska liksom se lite snyggt ut. Okej, så. Ja, de har gjort om mycket, det är mycket liksom bara mer liksom nutid, om man ska säga. Förut var det typ mycket dåtid. Alltså man kan bara gå in i en vänt. Det sa en polare till mig förut. Ja, det låter inte. Ja, det låter knappt någonting när man går i väntan eller. Oh shit, här är mot dem. Frågan är det. Nej. Oh, what the fuck är det här? Här kan man inte heller gå. Nej. Ja, jag tycker faktiskt att de är riktigt bra. Faktiskt, det måste jag verkligen säga. Åh, nej, Toxic är borta. Rip, det var mitt favoritrum. Fast det här är typ nya. Det här är nya Toxic. Nej, det här är OP som fan att sitta här. Sitta såhär bara. Fast det kommer vara, ja, det är, alltså jag gillar verkligen den banan. Den verkar vara väldigt nice. Jag ska definitivt spela den idag och testa. Och förmodligen räcka en komp. Det här ser ju liksom samma sak ut ungefär. Det är bara, ja, det är typ exakt samma sak, det är bara att de har gjort om liksom själva designen liksom. Här kan man gå in. Här kan man fortfarande stå. Ja, det är det samma liksom. Förut, ja just det, här kan man förut gå in här liksom. Runt trapparna nu, tror jag. Ja, här har de gjort lite mer utrymme, tror jag, inne. Oj shit, det här var ju ganska, de har gjort om den ganska lite va? Eller? Ja, det känns mycket mindre. Det är nog för att jag kör 4:3. Eller 6:9 menar jag. Här har de inte gjort om så jättemycket. Just det. Ah, nej, jag fick för mig att det var en steg upp dit, men det var det inte. CT-span, det är kanske inte så märkligt att kolla CT-span. Nej, det var ingen större skillnad. Men jag tycker verkligen det är nice. Alltså, riktigt kul att de gör om banor. Någon mer banor som jag tycker de borde göra om, det är typ, alltså, vad heter den? Catch. Jag vet inte vad det är, men alltså jag tycker den verkar typ tråkig. Jag gillar inte det så mycket. Oh fuck. Vi kan kolla in hur det ser ut här inne. Okej, okay. Och jag tyckte det, här var det rätt långt in alltså. Det förslutar kanske här. Tror jag, jag har ingen aning. Här ser det likadant ut. Jag laddade faktiskt ner en remake-bana där jag och min kompis, jag tror inte jag laddade upp det på YouTube, men vi spelade in en video som jag laddade upp. Där det var en remake på Nuke som någon gjorde för typ så här. Det var typ kanske, ja, det var typ 8 månader sedan jag spelade in det. Och då kunde man gå här uppe typ in i en vänt där, så kom man ut där vid, ska vi se. Så kom man ut. Åh, fan vad coolt det här är. Radio, ja, nu kan man inte kalla det radio längre. Nu är det hela, vad ska man kalla det här för? Något annat. Jaha, vad är det här? Ja, det här, alltså rummen är mycket större. Mycket luftigare, det är något,
det ska liksom vara så att det ska bli mer T-sida tror jag. Så det är nice. Undrar om man kan boosta upp de här lådorna om man är typ tre pers. Nej, man kanske bara behöver vara två och bara hoppa. Jag har ingen aning. I alla fall, då kommer du ut ur en vänt där då. Vilket var ascoolt. Då ska man gå upp här då. Och sitta in i stegen. Vänta. Nej, man kan väl inte gå upp där. Nej, det tror jag inte. Ja, men det är, alltså det är typ, det är ganska, det är liksom likt, men de har ändå gjort om lite, och det de har gjort om tycker jag verkligen de har lyckats med. Så alltså verkligen, alltså jag gillar den här banan fett mycket. En vänt också, det är bra för förut. Ja, jag vet inte om det var, om det är liksom T-sidigt eller att det är en, två vänt eller vänt, jag har ingen aning. Men ja, jag känner att jag har gått igenom det mesta av banan tror jag. Och jag ska definitivt spela den nu. Det är verkligen en riktigt cool bana. Och ja, ni kan skriva i kommentarsfältet vad ni tycker om banan. Vad de har gjort bra, vad de har gjort dåligt. Ja, jag tror man kan gå upp här. Vore kul att se vad ni tycker. Tycker och tänker. Men från min sida så är den verkligen bra liksom. Så ja, det var allt för mig. Ni får fortsätta idag och kväll. Så syns vi i nästa video. Ha det bra och hej då. Peace.